bitar som jag staplar. Benen viker sig. Ja, det är helt sjukt. Ja, det ser ut som jag är död. Den forskargruppen som jag jobbar i, vi jobbar med sjukdomar i hjärnan. Så det är ju lite... Jag vet för mycket för att jag ska kunna vara lugn. Det är 13 år sedan jag skadade mig nu. Gått ganska tuffa matcher. Mm. Hur länge tycker du att en sån skada ska ligga med i fatet och följa efter mig? Hela livet. Det tycker du? Mm. Hur det än är så har han ju lyckats nu att få den här matchen inställd. Tänk om detta är någonting som sprider sig, att de andra boxarna inte vill möta mig. Här har vi en fantastisk boxerska, men hon ska inte boxa. Jag vill ju gärna vara bäst, annars så skiter jag hellre i det.